Okej, så för 14 dagar sedan så var jag alltså först med att breaka nyheten om att Olof K. Gustafsson var häktad i Spanien och riskerade 2500 års fängelse. Jag sa också i den här videon att man ville skicka Olof vidare till USA där ett eventuellt livstidsfängelse hade väntat honom. Och anledningen till att Olofs fru Svetlana kontaktade mig när det här ägde rum var för att hon ville få media att reagera så som Svenska Dagbladet gjort nu, så att man på så sätt kunde sätta press på svenska myndigheter så att Sverige skulle ta hem Olof, som då är en svensk medborgare, och döma Olof i Sverige efter svensk lag. Ja, men antagligen för att straffen i Sverige är betydligt mycket mesigare än i många andra länder. Okej, anyway, jag var själv osäker på den här nyheten. Jag ifrågasatte detta i samma video som jag breakade nyheten. Kreatörer på våran plattform gjorde också narr av mig för att jag då skulle gått på den här storyn, och många av er följare trodde inte heller att det låg någon sanning bakom detta. Ja, men väldigt många antog att jag var typ Team Olof och Olofs nya springis. Okej, men nu har alltså Svenska Dagbladet kommit ut med en artikel efter deras granskning och bekräftat att Olof K. Gustafsson sitter häktad i Spanien. Och SvD har också kunnat gräva mer på djupet med hjälp av deras breda kontaktnät. Så att nu har vi också fått in mer information kring hela den här soppan med Olof K. Gustafsson. Okej, men det ska också tilläggas att jag har även fått tag på Olofs vapendragare Tobias Fridell. Vi kommer också ringa upp honom längre fram i dagens video för att få höra mer i detalj vad som sker runt Olof K. Gustafsson just nu. I alla fall, SvD skrev så här: polisen slog till mot Olof K. Gustafssons bostad i Marbella på morgonen den 4 december. De slog in dörren, tog Svetlana och Olof och la dem ner på golvet. Olof fick då handfängsel på sig. Vår dotter var med oss, berättade Svetlana Gustafsson. Poliserna tog dem från sovrummet till vardagsrummet där de informerade om brottsanklagelserna. Och under 6 timmar så sökte polisen igenom huset och tog pengar, klockor, smycken, datorer, telefoner och målningar. Åklagaren Karin Malara skriver i ett mejl till SvD att en begäran om husrannsakan har skickats från domstolen i Frankrike till spanska myndigheter. Jag kan bekräfta att en utredning pågår. I den här delen av utredningen så har en domstol i Bourg-en-Bresse inte utfärdat någon arresteringsorder, skriver Malara. Olof K. Gustafssons advokat Federico säger att han inte vet om tavlorna faktiskt var målade av Picasso eller inte. Det finns inga dokument som styrker det. Men Frankrike gjorde en stor sak av det. De tog tavlorna och startade en utredning om konstsmuggling. Ja, men förutom spansk polis så deltog också federala agenter från det amerikanska skatteverket i tillslaget. De anklagar Olof K. Gustafsson för bedrägeri och grovt penningtvätt. Escobar Inc. har ju sålt en mobiltelefon som enligt Federico köptes av 500-600 personer. På grund av covid-19 kunde företaget inte leverera telefonerna. Det här är inget bedrägeri utan ett företag som hade problem med sina leveranser, säger Federico. Han påstår att Escobar Inc. försökte betala tillbaka pengarna, men att detta inte gått eftersom att betaltjänsten Klarna och Stripe stängt ner företagets konton. Escobar Inc. har haft en omskriven rättstvist med Klarna som handlade just om vad som hänt med de här pengarna. Och i somras så avgjordes fallet i Stockholms tingsrätt som då gick på Klarnas linje. Anklagelserna om penningtvätt handlar enligt Federico om 1,2 miljoner dollar som Olof flyttat mellan konton i USA och Förenade Arabemiraten. De menar att det är pengar som han fått från bedrägerier, men det är pengar som han haft länge. Det är ingen penningtvätt, säger Federico. Ja, men Olof K. Gustafsson har nu suttit frihetsberövad i mer än 2 veckor. Under den här tiden så har det pågått en förhandling om att utlämna honom till USA. Ja, men enligt oss är det totalt orimligt att han ska lämnas till USA. Han är svensk medborgare och bor i Spanien. Ja, men dessutom så är det här en civilrättslig fråga, inte en straffrättslig, säger Federico. Okej, så med andra ord så är alltså Olof K. Gustafsson misstänkt för grovt penningtvättsbrott, bedrägeri och konstsmuggling. Ja, men även Tobias Fridell säger till mig att han är häktad i sin frånvaro och att Interpol och amerikanska myndigheter aldrig lyckades gripa honom i Spanien. Tobias Fridell säger också vidare att de var i hans villa i Nueva Andalucía och tog allt av värde, konst på väggarna och etc. De var sedan hos hans föräldrar i Marbella och letade efter honom i den bostaden,
men de kunde inte hitta honom där heller. Men även där tog de saker av värde. Han har nu alltså blivit häktad i sin frånvaro, säger han till Clue News, och de båda står nu alltså anklagade för olika åtalspunkter. Okej, men vi ska ta och ringa upp Tobias Fridell, och många av er kommer ju tycka att det är fel av mig att ge honom en plattform efter allt han gjort på sociala medier, men jag är verkligen intresserad av den här storyn, och jag tror att väldigt många av er också är väldigt intresserad av det här, oavsett ifall man hatar Olof K och Tobias Fridell eller ifall man tycker om dem. Det är ett intressant ämne och jag är väldigt intresserad av just det här caset. Men innan vi tar och ringer upp Tobias Fridell så vill jag presentera dagens sponsor som är BC Game. Okej, så om du är under 18 år så kan du ta och hoppa över den här reklamen. Men om du är över 18 år och skulle vilja testa på att spela så uppmanar jag dig att spela väldigt försiktigt. Och om du vet om att du har problem med spel så tveka inte att kontakta stödlinjen för spelberoende. Det kommer att ligga en länk här nedanför i beskrivningen. Men hörni, BC Game är alltså ett kasino som också erbjuder dig att spela med kryptovaluta. De har nu också utökat till slottmaskiner, live-casino med blackjack, poker och mycket mer. Det finns verkligen ett jättestort utbud på olika spel att välja mellan. Men jag skulle säga att mina favoritspel är Book of Dead, Blackjack och Doghouse. BC Game erbjuder spel med bitcoins där du även kan dra ut dina vinster i kryptovaluta istället för cash. Men hörni, med min kod CLUE med ett E, stora bokstäver, så får du alltså 180% i rewardbonus tillbaks vid din första insättning, 240% vid din andra insättning, 300% vid den tredje insättningen och hela 360% i belöningsbonus vid din fjärde insättning. Det som är riktigt bra med BC Game är att man har tillgång till en snabb live-chatt på hemsidan. Så om du får några problem med din insättning eller kanske bara har allmänna frågor så kan du få hjälp inom ett par minuter. All right, så vill ni testa detta och spana in hemsidan och testa spela så finns det en länk här nedanför i beskrivningen. Men hör nu ännu en gång, spela försiktigt och använd insättningsgränsen på hemsidan så att du inte spelar bort pengar som du inte har. Och jag vill ännu en gång påpeka att om du känner att du har problem med spel så tveka inte att kontakta stödlinjen eller gå in på spelpaus för att pausa dig själv ifrån spel. Jag kommer även länka till respektive sidor angående allt det här. Men tack ännu en gång BC Game som har sponsrat dagens video. Okej, vi har med oss Tobias Fridell här på länk någonstans i världen. Ja, tjena. Läget? Jo, det är bra, det är bra. Jag tänkte... Det har varit väldigt mycket skriverier nu om Olof. Jag breakade ju den här nyheten för 14 dagar sedan. Det var många som inte trodde på det. Jag själv var också skeptisk till det. Men nu har ju också SVT kommit ut med en djupare granskning och nu har vi fått det bekräftat att Olof Kosset är häktad. Du som har varit på plats där nere och som är Olofs bästa vän, liksom, kan inte du berätta lite mer? Vad är det som har hänt egentligen? Alltså jag kan inte gå in på detaljer vad de har på åtalspunkter och sådär. Jag vill inte säga så mycket om själva caset. Vi är anklagade för en del olika saker och vi har inte med det att göra helt enkelt. Men det som hände var ju att de var i Olofs villa i Marbella. Interpol, amerikansk polis, spansk polis. De var i min villa. Olof hittade dem hemma, mig hittade de inte. Då gick de hem till mina föräldrar sen också, de har en lägenhet där i Nueva Andalusia. De var hemma hos mig först, tog konst på väggarna, allt av värde. De var hemma hos mina föräldrar, tog konst på väggarna. Min mamma har målat egna tavlor. Så de tog dem, de tyckte väl att de såg ut som en Picasso. Men så att det är väl lite kröd till morsan då, hon är väl duktig på att måla. Men så att det var inte så kul. Olof var häktad i Malaga. Jag ville häktad i min frånvaro, vad jag förstår. Så Interpol letar väl efter mig. Det som är tråkigt är utlämning till USA. 2050 år. Först var det 2500 år, när de sänkte 2050 år. Oavsett om det skulle bli ett lågt straff, vi säger att det får 200 år, ett lågt straff. Det är livstid, man blir inte 200 år gammal, så enkelt är det. För det är jobbigt. Jag försöker ju liksom, när jag börjar klor, försöka hitta på sätt så att det inte blir någon utlämning. Så det är det. Svetlana är ledsen. Jami är också mitt ex, hon var hemma i villan när de kom in. Så hon undrar vad som hände, hon var skitledsen, rädd. Det var inte alls roligt. Men hur fick du reda på att du var häktad i din frånvaro då? Nej, så det var ju, de sa ju till Svetlana och Jami. Alltså de letade efter mig och Olof.
Sen har inte jag... Det är inte så att man ringer och frågar, va? Nej, det kan man förstå. Det kan man förstå. Så är det väl. Men jag har lite kontakt med mina advokater i Spanien och i Sverige och i Frankrike. Mm. Så jag håller på och kollar vad man kan göra. Men så får se vad som händer. Det som är prio nu då, det är att hålla Olof från utlämning, helt enkelt. Men vad var du den här natten när, det här, när den här häktningen ägde rum? Var du på plats i huset eller? Nej, jag var inte på plats i huset. Det var bara jag med mitt ex var hemma då. Och när de inte hittade mig hemma i villan så gick de hem till mina föräldrar. Så de sprängde upp dörren, eller de bräckte upp dörren där. Sprängde min farsas kassaskåp också. Det var, så att de, liksom, de gjorde ju samma veva hos mig i villan som de gjorde hos mina föräldrar. Mm. Det är rätt sjukt tycker jag att man kan göra så i någon annans bostad. Men det var väl för att det är skriven där också, antar jag. Mm. Som de gjorde det. Men jag vet inte. Nej, men jag var ute på resa, jag var ute på jobbresa. Så. Man hade väl tur helt enkelt. Men man vill åt dig då för konsten. Det är det jag fattar det som när jag läser Svenska Dagbladet. För att så har jag förstått det. För de hävdade ju då på att jag hade 3 riktiga Picassos i min baklucka. Ja, är det här riktiga Picasso-tavlor eller är det förfalskade Picasso-tavlor? Jag vet inte vad det är. Så det är inget papper på de tavlorna. Så att, okay. Om de är äkta, franska myndigheter säger att de är äkta, jag skulle säga att jag vet inte. Okay. Jag tror inte det. Nej. Mm, jag har inget papper på dem så... Men det här är kanske inte någonting du kan svara på. Men det är inte mina tavlor heller, de låg bara i min bil. Okej, okay, för min nästa fråga hade varit egentligen om ni... Alltså sålde ni förfalskade tavlor, förstår du vad jag menar? Jaha, nej, det är inte det som är åtalspunkten heller. Nej. Någon av dem. Ja, okej. Okay. Vi säljer inte tavlor heller. Nej. Och de påstår ju då att vi är med i någon kriminell organisation och det är också rätt jobbigt. För nu så, jag håller inte på med någonting överhuvudtaget. Annat än, ja, du ser, jag sitter i kostym och jag är säljare liksom och åker runt och jobbar och försöker göra det jag kan. Mm. På lagliga sätt. Då jag försöker få bevakat umgänge med min son då. Så det här är inte så rolig anklagelse. Men som jag läste i Svenska Dagbladet så rör det ju sig om de här Picasso-tavlorna, äkta eller fake. Det rör sig om penningtvättsbrott i Dubai. Det rör sig om den här Escobar-skandalen med telefonerna, att det ska vara bedrägeri. Med det sagt och med den vetskapen, vad tror du kommer hända med Olof? Tror du att man kommer släppa honom? Eller... är det ett case som håller? Förstår du vad jag menar? Du är lite mer insatt bakom kulisserna. Jag tror och hoppas att han blir släppt. Okej. Okay. Blir han inte det så är det inte alls roligt. Nej. Men jag jobbar med Nabur. Alla som kan på vårt håll jobbar med Nabur Klo för att det inte ska bli utlämning. För att han ska bli släppt. Går det ens att lämna ut honom till USA med tanke på att han inte är medborgare där? Han har green card där. Okej. Okay. Så att ja, det går. Och de hävdar då att han har gjort brotten där? Ja, det verkar så. Men hur har eran kontakt med Sverige varit då? Den har varit dålig. Jag tycker svenska myndigheter hjälper inte till. Okay. Och det är rätt sjukt. Alltså, vi är ändå svenska medborgare. Ja. Så att inte UD och vad de nu heter och konsulat och allt de här. De vill inte hjälpa till. Och det tycker jag är rätt sjukt. Alltså, oavsett vad man nu har gjort så borde man väl ta hand om sina egna medborgare. Det är väl det man försöker få lite influens där. Påtrycka svenska myndigheter och prata med advokater och så vidare för att stoppa det här. Så jag kommer göra allt jag kan för att Olof ska stanna i Europa och stanna i Sverige. Stanna i Spanien. Han har sin dotter där och fru. Och Yami tycker också det är jobbigt allt som hände. Hon stod ju där liksom när de sprängde upp dörren och porten och hon undrar vad fan som hände. Och... Ja, men det är inte roligt. Men vi försöker fixa det. Skulle du kunna gå in lite mer djupare på typ händelseförloppet när man liksom häktade Olof K. Gustafsson? Alltså det som hände var att de kom ju samtidigt hem till våra bostäder, till våra villor. De sprängde portarna. Går in med Interpol och amerikansk polis. Sprängde portarna, bräckte dörrarna.
De satte alla i bostäderna ner. Tog allt av värde, klockor, pengar, allt. Hos mig drog de ner saker på tavlorna. Olof hade inget på väggarna. Hemma hos mig var bara Jami då. Så hon tar hand om huset nu då. Så hon fattade inte vad som hände. Och sen så drog de hem till mina föräldrar. Till deras lägenhet. Där gjorde de samma sak då. Bräckte grinden. Bräckte dörren. Tog min mammas handmålade målningar. Sprängde farsans kassaskåp. Och det här skulle du veta, det är deras landställe. Liksom. Så att de har ju ingenting där. Mm. De bor inte där permanent överhuvudtaget. Utan jag är ju bara skriven där, så jag får post dit. Och sen så, de gjorde samma sak hos Olof. De liksom sprängde, vad heter det, gaten. Bräckte dörren. Försökte komma in i hans garage. Och bakvägen. De lägger dem ner på golvet. Tar allt av värde. Så att landar vi helt skärrad. Sen tar de med Olof till häktet då. Jag som är jätte... Eller så här, jag som inte är så insatt i den kriminella världen och inte är så kunnig inom det området. Hur funkar det här när de nu tar era värdesaker? Får man tillbaka dem sen, eller är det liksom, de har tagit det för alltid liksom? Det är olika länder. Okay. I Spanien, vad jag vet, så får man tillbaks det mesta. Okej. Okay. Om man inte blir dömd då, med andra ord? Precis, om du blir dömd så är det lite svårare att ta tillbaka. Ja. Då är det i princip omöjligt. Ja. Hur har eran kontakt med Olof varit? Alltså nu sen han blev häktad. Har ni fått träffa honom någonting? Har Svetlana fått träffa honom någonting? Svetlana får träffa honom då och då. Inte mycket. De flyttar honom från olika moduler varje dag för att han inte ska prata med andra interner. Liksom. Andra häktade. Okay. För att de har lite, alltid lite special variant på oss. För att de hävdar på att man är med i en kriminell organisation och sådär. För och där heter det modul. Så de byter modul varje dag då, på honom. Och på grund av det också så blir det svårare med besöken. Men telefon har Svetlana och Olof kontakt via rätt ofta. Okej. Avslutningsvis då tänkte jag bara kolla med dig. Hur går processen med de svenska myndigheterna? Varför har ni fått något svar på varför de inte vill skicka hem Olof? Ta emot honom och döma honom via svensk lag? Det är det som är så sjukt. Vi har inte fått något svar på det. Okej. Okay. Men jag kan återkomma med det. Mm. Jag ska ha samtal med dem idag. Okej. Okay. Ja. Men jag tackar så mycket för att du tog din tid. Som sagt, får du någon ny information eller någonting, hör gärna av dig. Du har mitt nummer nu, så kontakta mig gärna. Yes, jag gör så. Bästa gubbe. Ha det gött. Ha det bra.